Tjur och bör, välkommen till ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen för att det är med oss helt enkelt. Hur mår ni och vad ska ni ha för nyhet? Jag skriver om en kommentar så väldigt som vanligt. I dagliga video tänker jag säga grattis till något som har namnsdag. Och det är faktiskt idag är lördagen den 22 april 2023. Och vi är i vecka 16 nu. Det första som har namnsdag som heter Allan. Grattis Allan på din namnsdag. Hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner som ett Allan så får ni jättegärna skicka iväg en liten hälsning till en person då, helt enkelt. Och så en som heter Glenn också. Tjo Glenn, grattis på namnsdagen. Hoppas att du också får en fantastiskt trevlig dag. Och känner som heter Glenn så får ni också jättegärna skicka iväg en liten hälsning till en person då, helt enkelt. Men det här var allt för min lilla korta snabba video. Jag hoppas att ni gillar min namnsdagshälsningar så syns vi hörs i nästa video. Ta väl hand om er så hörs vi. Hej då!